vloggen. Jag är hemma hos min komp, eller jag är hemma hos min bästis. Hon heter Felicia. Hej! Vi ska snart ut och gå. Om det kan sluta regna någon gång. Jag heter Cecilia Almgren. Och jag har ju, ni vet ju att, alla ni vet ju att jag har Instagram. Om ni vill kan ni ställa några frågor till mig. Så jag heter Cecilia Almgren. Cecilia Almgren 26 på Instagram. Om ni har några frågor kan ni ställa det till mig. Vad jag tycker om att göra och sånt. För det här är, jag har inte bloggat på ett tag, men jag ska, måste, eller, jag måste försöka blogga på kanske när jag har tid. För att jag brukar inte blogga så ofta, men jag ska försöka i alla fall. Ska du säga någonting? Hej! Det är min bästis. Hon är jättesnäll. Hon och jag, vi brukar gå på speedway tillsammans på tisdagen när de kör hemma. För vi hejar på indianerna. Om ni tycker om videon, tummen upp eller tummen ner. Men jag hoppas verkligen att ni tycker om den här videon, för att för det här är min första bloggen, eller inte min första, det här är typ tredje eller fjärde bloggen jag håller på just nu. Om ni, och just nu sitter vi och lyssnar på Spotify, som är där. Men jag tycker att ni är alla som tittar på YouTube är snälla. Men jag skulle säga en sak. Tova och Matilda och Julia, ni är bra videosar. Och Tova gillar också choklad. Jag är helt galen i Marabou, bara så du vet. Marabou! Och jag och Felicia, vi gillar Violetta! Violetta! Marabou! Violetta! Wow! Violetta, Marabou! Och nu så säger vi hej då! Ha en bra dag! Vi ses i nästa video! Hej då! Ja.